Ja, men då drar vi igång. Ny vecka, nytt avsnitt. Då kör vi. Tjena! Tjena! Douglas. Thomas. Trevligt. Hör du, nu har vi sett dig köra ut den här. Ja. Och allihopa lär säga Pantera. Och då har de väldigt fel. Vad är det för någonting? Det här är en Lamborghini Urraco. Urraco. P250 från 73. Samma era som Pantera, men väldigt annorlunda bil. Väldigt fin bil. Ja, väldigt trevlig bil. Och hur länge har du ägt den här? Drygt 30 år. Jag har ägt den tillsammans med min bror. Ah. Och hur kommer det sig att man köper en Lamborghini? Ja, det är en historia i sig. Jag var ute och letade efter en sportbil när jag var dryga 20. Jag tänkte att en Lotus skulle då vara bra. Så kom brorsan och sa, ja men vad fasen, vi ska ha en sån här. Vi ska ha en Lamborghini Urraco. Det ska vi ha. Om vi köper den tillsammans så kan vi nog få ihop pengarna till det där. Ja, sa jag och skrattade. Och sen så gick det ett halvår och så hittade jag en annons på den här nere i Lund. Och på den tiden kunde man flyga till Lund för 200 spänn. Så det var ju värt fram och tillbaka att åka ner och provköra den här bilen. Och sen så visade det att den lät ju otroligt underbar. Den var troligtvis i totalt värdelös skick. Men vi följde ju stenhårt för den här och köpte den en månad senare. Fantastiskt. Hur funkar det med att äga tillsammans med sin bror? Det funkar riktigt bra för då kan man jobba tillsammans och när det blir tungt så delar man på att få igång det hela igen. Och han och jag är lite olika. Han är väldigt noggrann och jag är mer generalist. Så då hamnar vi på någonstans mitt emellan. Så det är ganska kul. Så vad har ni gjort med den här bilen då? Ja, som sagt, det var kanske inte det skick vi trodde den var när vi köpte den. Vi har meckat med den i alla fall de första 15 åren ganska intensivt. Men hur risig var den här då när ni köpte den? Ja, så vi tog hem den och insåg att den var rostig som fasen. Så vi började att blästra på lite utanpå och sådär. Sen körde vi den sommaren och det slutade med att topplockspackningen gick. Vi hade inte egentligen tänkt att mecka så mycket med den här. Vi skulle ju köra. Vi skulle ju åka bana med den här. Så det slutade med att vi hade en bil utan motor. Så sa vi att ja, men hur svårt kan det vara att byta topplockspackning? Och därefter så har vi meckat oss igenom bilen. Men hur får man tag på grejer till en Lamborghini? Ja, över de här 30 åren jag har haft den så har det varierat väldigt. I början så gick man till Televerket och knackade in sitt meddelande till Lamborghini-fabriken. Sen fick man ett meddelande tillbaka som sa att jaha, vi har era delar, vi skickar dem. Så fick man delarna hem och sen betalade man. Och så fick man ett bankkonto i Italien för att det blir ju alltid några liren hit eller dit. Sen köpte Chrysler Lamborghini. Så då gick det inte att beställa så längre utan då var pengarna först. Och sen så har det varit olika återförsäljare i Sverige fram och tillbaks. Ibland så har det varit väldigt svårt att få tag i delar och numera så är det lite enklare. Nu finns det ju mesta på internet att få tag i alla fall. Att få tag i, men jag kan tänka mig italiensk supersportbil. Det kan inte vara billiga delar. Nej, det är inte billiga delar. Men mycket är ju knyckt från andra bilmodeller såklart. Så att i början så kunde man ju gå in till motsvarande ekonomen och visa upp sin detalj och säga att ja, jag har en italiensk bil. Ja, vad har du för bil? Ja, jag kommer inte riktigt ihåg, men kolla på den här. Det kan vara en Fiat eller en Alfa. Jag är inte så bra på bilar. Så titta på det. Ja, det här är en Fiat 124. Jag går och hämtar den på lagret. Ja. Nu kan man bara rabbla upp registreringsnumret och så säger de, nej, sånt har vi ingenting till. Och ska vi börja titta vad som sitter i det här lilla framrummet som det kallar det? Ja, det kan vara i sig. Här framme ska du ha reservdäcket. Nu har jag inte det ilagt just i tillfället. Men så här ser det ut fram. Det är lite
kupévärme. Och det är väl ungefär allt. Så ska det ligga till reservhjul här. Så det ligger över då? Det ligger över alltihop. Du ser hållaren där, ska hålla på plats och sen ligger det mot här. Och här kommer kylningen från motorn fram till kylaren. Ja, och det gör ju att du har den gående under golvet och den värmer schysst kupén. Kylaren ligger på frontväggen så den värmer på bra där och så stora glasytor på det. Så det blir ju varmt på sommaren. Jag kan tänka mig. Ja, det är häftigt. Och den har alltid varit röd? Nej, den har varit vit i original, märkte vi när vi har gett oss på bilen. Den blev den här röda färgen när den kom till Sverige. Den importeras dit 86. Är det plåt eller glasfiber på den här? Det är plåt på den här. Självbärande plåtkaross. Ja, vi kan fälla ner den där. Mm. Ja, ska vi kolla på insidan då? Ja. Så. Ja, här sitter man bra, eller? Här sitter man bra. Det är mysigt, men man får inte vara för lång. Ja, hur lång är du? Ja, 1,80. Ja, det är en gränsfall, jag vill säga. Ja, jag har en son som är 1,89. Ja. Han har lite problem. Ja, det förstår jag. Men den var fin på insidan. Ja, den är hyfsad. Den är inget utställningsskick. Jag brukar säga att den är ganska bra bruksskick. Ja. För vi använder ju bilen. Men det här är ju italien, så då måste det vara skinn. Ja, stolarna är omgjorda. Ja. För de var plast och de var skumgummit ramlade ur åt alla håll kanter så att det gick inte att få något stöd längre i dem. Så då tog vi och vi gjorde om sätena. Det har vi lejt. Men var väldigt fin. Väldigt fin. Och det här är väl någon typ av mocka-grej då, eller? Ja, det är tyg faktiskt. Ja. Modellen såg ut så här original, det är eller? original. Det är bara omklätt och nytt skumgummi. En annan grej jag reflekterar över. Det är instrumentbrädan ser ut att vara hämtad från Star Trek. Ja, det är lite där. Ergonomi på 70-talet är intressant. Du har varvräknaren på ena sidan och du har hastighetsmätaren på andra sidan. Och är du inte för lång så kan du se metarna i mitten. Men de är ju... Det är ju världens längsta läpp här ovanför. Så att om man sitter och om man kör... Då får man ser får, ingenting. Jag får ju böja lite på huvudet för att kunna kolla temperatur eller bensin lite. Några år senare så knäckte de faktiskt till upp den här 2-3 centimeter. Så du kan se från 75 ungefär framåt. Så har de en knäck på själva instrumentbrädan. Så borde göra att det är lite lättare att se. Men det måste man ju kunna ha som ursäkt om man åker dit för fortkörning. Ja, det kan man väl hoppas på. Jag ser inte hastighetsmätaren. Ja, kanske inte. Ja. Jaha, vad sitter det för instrument då? Du har som sagt varvräknaren här borta. Sen så har du ström, du har olja, både temperatur och tryck, kylning, bensin och klocka. Så att du har allt. Sen så har du lite varningslampor i mitten, halvljus, helljus, handbroms i. Du har 2 fläktar på kylan fram, en som går helt automatiskt och en du slår på med den där när du tycker att det börjar bli lite för hett. Och det kan det ju bli när det är varmt med en sån här. En annan grej jag reflekterar över, det är ratten. Den är udda, hörru. Ja. Det är sån här som man har när man kör radiobilar på Gröna Lund. Det är lite så, och ändå så är ju körställningen väldigt korta ben och långa armar. För du liksom du får verkligen sträcka dig. Jag var på en förarkurs en gång i tiden med Eje Älg. Och han sa, jävligt skön bil, men gör något för fan åt ratten. Det finns spacers, du kan bygga ut den. Du kommer aldrig kunna köra fort på den här om du inte gör någonting åt ratten. Ja, den är i form som en papperskorg. Eller är som en skål. Den är en skål. Men det är ju italiensk design. Ja. Så det ska väl vara så då. Ja. Så den här har alltså pop-up-lysen? Ja, den här har pop-up-lysen. Det tycker jag är riktigt snyggt. Och framförallt så kommer några barn så kan man flippa dem upp och ner. Och då blir det wow! Och så har vi ett baksäte. Och här är det ett annat typ av tyg. Är det här original? Det här är original. Ja, det är rödbrun plysch. Och sen konstläder då. Och det här är väl nästa steg i renoveringsprojektet, att göra någonting åt där bak. Jag ser redan nu att här bak sitter man ju ingen vidare, va?
Nej, det är ju trångt, men jag har åkt med 3 kompisar bak och en fram och åkt till Kärsön och spela frisbeegolf på 80-talet och då var man vig och smidig så det var inget som helst problem. Ja, den påminner väldigt mycket om typ Porsche. Porsche 911 var ju anledningen till att de gjorde den här. Vad så? De insåg ju att Porsche tjänade ju massa pengar på 911, en instegsmodell tyckte Lamborghini. Vi gör en billig Lamborghini istället för Miura. För de tjänar ju pengar på det här. Så att då gjorde de den här, kom på det i slutet av 60-talet, hade den här på Turinsalongen 70 och visade upp den. Det fick strålande recensioner och sen så kom de igång med produktionen i slutet av 72. Men sen så kom ju oljekrisen ganska snabbt. Så det där med att sälja 1000 bilar om året blev ju inte riktigt så. De har så totalt gjort drygt knappt 800 alla olika varianter av den här. Så att det blir ju nästan 1000 totalt i alla fall. Och är det här originalmatta? Nej, den har jag och brorsan gjort. Originalmattorna har vi kvar men de var redan när vi köpte bilen i förfärligt dåligt skick. Så de har vi gjort själva. Det måste jag erkänna. Det är lite oortodox inom bilsamlarkretsar men får tänka på att vi var dryga 20 när vi köpte den här så att då hade man inga funderingar om original. Och tidsenlig färg? Ja, det är samma färg som de som vi tog ut i stort sett. Och det här ska jag säga är brunorange, eller? Det stämmer bra. Ventiler, du får in en svag fläkt av frisk luft genom dem fast du kör fläktarna på fullt ös. Härligt. Nu vill man ju se motorn. Då fixar vi det. Det är det alla har väntat på. Här bak har vi en liten italiensk V8 på 2,5 liter. Helt i aluminium med våta foder. 4 stycken ID40 dubbelportförgasare. 5-växlad låda i aluminium såklart. Med synk även på backen. Ja. Vad är lådan? Ja, den har du under den här. Skyddsplåten. Som gör att motorn inte blir smutsig. Och hur mycket har ni varit här och petat då? Motorn har vi nog haft isär 4 gånger. Växellådan har vi nog bara haft isär 2. Drivning ut har vi självfallet bytt. De köpte vi på Mekonomen faktiskt när vi böt dem första gången. Det fanns i deras lista över reservdelar. Det är du. Tändning är bytt. Vi har fuskat och satt dit elektrisk tändning för att den ska gå renare. Det var värt varenda krona. Om man tittar bakpartiet här då. Ja. Det här är ju väldigt mycket Pantera. Det är mycket Pantera. Jag tror faktiskt att baklyserna har de också knyckt från Fiat. Så att det är väldigt likt. Men där har du en amerikansk V8 i och här har du så på betydligt större volym än min 2,5 liters. Man börjar ju fundera om alla har haft samma gjutform mer eller mindre. För det är inte bara Panteran utan även Maserati har väl en som ser ut väldigt likt. Ja, det har de. Det är väldigt likt. Det var nog så här en idealbil skulle se ut på tidigt 70-tal. Ja. Hur många sådana här Uracos finns det i Sverige då? Det har nog varierat lite mer med året men runt 10. Jag vet åtminstone 2 eller 3 till i Stockholmsområdet. Men sen så är det ganska tunt mellan dem. Om man bara drar den här då? Ja, den drar inte så jäkla mycket. Det är högerfoten som självfallet som avgör. Men motorväg, en liten milen kanske. När du gasar på banan. Det är bra bit över 3. Ja, men 1 liter var på... Strömlinjeformad, det är drygt 1 meter hög. Ja, i och för sig. Sen väger den ingenting heller. Ja, 1100 kilo. Hör du vilken fantastisk bil? Det är det verkligen. Ja. Och jag är väldigt, väldigt glad att jag har fått göra en Lamborghini och jag har letat. Du var först. Tack, jag hoppas du hittar flera så jag har någonting kul att titta på. Tack för att du får komma hit. Ja, tack själv. På återseende. Ja, hej.